Det brukar heta att man inte kan bli profet i sin egen hemstad. Men Pia Sundhage har visat att man kan bli profet i sitt eget hemland. Visst, hon fick ta vägen om USA för att bevisa sin storhet och sen fick hon möjligheten att ta över det svenska landslaget. Under hemma-EM i somras rådde närmast Maranata-feber, eller Pia-feber. Och hon tog landet med storm. Därför vill jag sitta ner med henne och snacka lite ledarskap, kommunism och Zlatans cykel, bland annat. Men med Pia Sundhage blir det aldrig riktigt som man har tänkt sig. Inte nog med att hon gärna vill ha med sin assistent Lilly Persson. Hon hade också tagit dit Mia Törnblom som är ny i landslagets ledning. Mia Törnblom är en konsult i ledarskapsfrågor, författare och föreläsare. Så den nyheten bjöd Pia Sundhage podden på. Så att vi börjar med den nyheten. Jag sitter alltså med Pia Sundhage, Lilly Persson och så Mia Törnblom. Vad gör ni tillsammans? Ja, vi planerar för vi tänkte att vi ska ta ett steg till. Vi är bra på många saker i det svenska damlandslaget och vi ska gå från bra till bättre. Vi ska lägga till en del i vårt ledarskap och i vårt sätt att spela bättre fotboll. Och då ska vi prata bland annat om prestation och självkänsla. Och vem är inte bra på det om inte Mia Törnblom? Så vi ska få lite kloka tankar, inspiration, så att vi ska belöna detta laget med någonting speciellt. Vad är det du kan tillföra, Mia? Ja, men det jag jobbar med då, mitt liksom riktiga jobb, är ju att skapa liksom effektiva och trygga team och ledare. Det är det jag utbildar i ledarskap, är ju mitt riktiga liksom jobb. Och då börjar ju det alltid med individen. Och alltså, fysisk träning är färskvara, det vet alla. Mental träning är också färskvara. Men det är vi inte lika självklara med att säga. Och det här är ju superduktiga spelare som redan har utvecklat strategier för motivation, för eget ansvar, för att hantera konflikter. Men flera av strategierna tror jag inte att de själva är medvetna om. Och för att man ska kunna ta det till nästa nivå så behöver man kolla, vad gör vi riktigt bra och hur kan vi göra det ännu bättre? Så, för att vi har liksom en stenåldershjärna, men vi lever i en cybertid och hjärnan är inte helt med. Man behöver ge den lite träning också. Men hur mycket har du jobbat med lag? Alltså idrottslag, inte jättemycket. Individer som idrottar, en hel del. Men jag jobbar ju med lag på arbetsplatser. Alltså jag jobbar med en ledningsgrupp. Och det är också ett lag som ska samarbeta och prestera. Så att fokus ligger ju både på att så här, prestera bra men också må bra. Och allt hänger ihop. Så att lag, men fotbollslag inte. Men jag har spelat fotboll så jag är inte helt liksom division 3. Liksom. Ja. Var, jag antar att du ändå följt landslaget. Vad tror du att du konkret kan påverka? Alltså jag ska säga så här att det här är ju ett liksom par fantastiska kvinnor som kan det här jättebra. Min styrka är nog att jag är jättebra på att komma in och stärka det ni redan gör med min kunskap om det mentala, det som har med relationerna, kommunikationen att göra. Så att jag kommer inte komma in med liksom något nytt och titta här och så ska vi försöka trycka in det, utan jag är lyhörd så att jag lyssnar, läser, följer era behov, men tillför det också kan. Vad är det ni har saknat? Ni pratar om att ni är bra på fotboll och så, men att ni ska tillföra något. Vad är det ni känner att ni saknar? Det ska istället för stolpe ut Tyskland i semifinalen, då ska det stolpe in. Det ska alltså ta ett steg till vi bestämmer matchingången, så här ska vi göra. Att lite oftare att göra det vi har bestämt. Vi snackar i halvtid och att ta plats. Det gör faktiskt ingenting om det blir lite kaos ibland. Det viktiga är att agera. Och där tror vi att vi har, förutom massa fotbollstaktiska och tekniska saker, men den här lilla biten, om vi lägger till det på varje spelare, så kommer det stora hela bli så mycket bättre, tror vi.
Det, förlåt att jag är lite skeptisk, men det låter lite som mumbo jumbo. Jag jobbar på TV4 där man har gjort, vi har jobbat fram någon värdegrund och det är fina ord och allting sånt. Jag tror inte riktigt på det. Jag tror inte det blir stolpe in. Vad är det du tror Mia gör att det går från stolpe ut till stolpe in? Det låter ju som trolleri. Ja, mental träning är inget trolleri, utan det är att träna. Att träna sig på vissa situationer och där spelaren ska ta plats. Och i det här fallet när det gäller fotbollen så gör vi ju bra saker. Men när det verkligen blåser, när det verkligen smäller, att ta den platsen och coacha varandra. Men då måste man börja med sig själv och måste börja träna. Vad kan jag tillföra? Och det är just den här biten. Och det vet alla som håller på med idrott hur mycket den här mentala biten den spelar in. Och den ska vi lyfta fram, den ska vi jobba med i grupp. Vad är konkret att ta plats? Det är att ta plats, att agera. Jag ska ta ett exempel. Vi har pratat om en spelare ska ha en viss roll. Hon ska spela framåt. Vi pratade just om det här om dagen. Hon ska spela framåt. Hon förstår den. Hon accepterar rollen. Men för att verkligen respektera rollen så krävs det att hon gör som hon säger. Och det är att ta plats. Det går lite fel ibland. Men att man är inne i fotbollsspelet istället för att jag måste prestera, så kliver man in. Nu ska jag spela fotboll. Och det är min skyldighet. För de tror på mig att jag verkligen gör mig spelbar, dirigerar andra. Det ska synas att här vill jag spela fotboll. Det är för mig att ta plats istället för att vänta att jag står i min position ifall om att kanske eventuellt. Men det där tycker jag man ser i all fotboll. Man ser ju på en fotbollsmatch när en spelare tappar självförtroendet, när de springer och gömmer sig för bollen. Alltså det ser man ju alla matcher, herrar, damer. Så ser det blir så tydligt när man springer så här, nu springer och håller sig undan. Och man ser så här, de vill inte ha bollen, får den så bara pang iväg till någon annan. Att när man tappar självförtroendet, för det är färskvara, det kan alla göra. En misslyckad prestation så kan det bli så här, men hur man vet, alltså man kan lära sig hur man snabbt hämtar upp det igen. Och det är mentala träningsstrategier som det går att träna upp. Så det är det, att man tappar man det så ska man, alltså alla är mentalt starka när det går bra. Konsten är att snabbt hämta upp det när du tappar din mentala styrka. Är det något svenska spelare saknar? Jag menar, du har jobbat med amerikaner som emellanåt kan ha ett väldigt självförtroende, och jag menar även tyskorna kan ju likna något. Är det något vi saknar extra i Sverige? Jag vill påstå att vi ska lägga till, för vi ska... Jo, men saknar vi? Nej, vi saknar inte. Nej. Det finns, men det finns också saker och ting som kan, just det här kan bli bättre. Och genom att sätta fokus på detta, och missförstå mig rätt nu, vi pratar spelbredd, vi pratar omställningsspel, försvara oss med omställningsspel, men för att kunna göra som vi säger. Vi har smarta fotbollsspelare, prata fotboll med dem, de kan en hel del. Men att verkligen göra det i skarpt läge, då får man likväl som man tränar inlägg, så måste man träna att göra det när det smäller, alltså den mentala biten. Var detta något spelarna efterlyste efter EM till exempel? Nej, de sa nog inget eller? Nej. Det kan man inte säga. Vi hade ju en resa in för EM. Då valde vi en annan strategi. Och nu ska vi till världsmästerskapen. Då väljer vi en annan strategi som vi tycker passar bättre för det. Då. Vad fick er att fastna för Mia just? Jag menar, det finns ju många i den här världen. Jag hade en föreläsning tillsammans i samma veva som Mia. Och det var slog mig med den här människan. Hon kan göra mig gott. Det var första tanken. Och sen andra tanken är, ja men istället för att, som vi gjorde förra året då, som Lili sa, vi hade inspiratörer. Therese Alshammar, Anja Persson, Kajsa Bergqvist och allt vad de hette. Så tar vi ett annat grepp med gruppen. Och då det slog mig så här, men den här Mia, då säger hon själv först, alltså, för att börja prata fotboll, så nästan erbjuder sina tjänster rätt upp och ner. Men det här, det var perfekt timing, det var sån här god känsla. Så här ska det bli. Det samtalet, och sen pratar jag med kloka människor runt omkring då, med landslaget, och till slut så sitter vi här och har en plan på hur vi ska ta massa steg. Hur ser planen ut? Ska du följa med landslaget hela vägen?
Jag hoppas ju det. Men det kan ju vara så att jag också blir petad. Det är ju liksom färskvara, så att jag ska göra mitt yttersta. Och jag har min målbild med min liksom, prestation. Och vi har ju en plan för hur vi börjar och hur vi lägger upp det. Och sen, så, den känns ju fantastisk och den känns ju också lite så här hemlig. Eller? Mm. Eller? Jag vet, det här är ju lite nytt för mig också. Så i vanliga fall, är hemligt. Ja, men det är så, för mig är jag ju alltid hemlig med alla mina uppdrag, förutom när jag skriver böcker och föreläser. Så att det är lite ovanligt för mig, så här får ni liksom kliva i, annars blir jag liksom halvbluddig, det jag var med att vara halvbluddig och hemlig så. Men vi har ju en plan för hur vi ser på att det ska bli, och det känns superkul. Alltså för mig känns det fantastiskt. Och du är med nu första gången när det är en samling i Växjö. Ja. Jajamän. Och vad blir det på alla träningar och... Första nu här så krockade det lite för mig, så då kan jag bara vara med 2 dagar, tyvärr liksom bara fram till match. Så att så. Men sen i juni där, då är jag med hela tiden, för då har jag, det är liksom, det här är ju härligt och lyxigt för mig, men jag hade ju lite jobb planerat innan också. Så. Men blir det individuella samtal eller gruppsamtal, eller hur lägger man upp? Grupp pratar vi här nu. Mm. Att få ihop gruppen, att synliggöra vissa saker, så det är gruppen som gäller. Mm. Är det något ni hade velat ta själva när ni spelade och var aktiv? Ja, varför inte? Det som är spännande med Mia, det är ju att det ligger liksom i linje med det som vi själva pratar om. Och den här målbilden mot VM 2015, och att också faktiskt ha väldigt roligt på vägen dit. Det ligger också i linje med det ledarskap som vi har. Så att det kompletterar oss, skulle jag vilja säga. Och fick vi ha den möjligheten, eller jag ska säga, du får ju svara för dig Pia, men... du sa jumbo jumbo eller mumbo jumbo eller vad du sa. Ja, precis. Och jag håller med dig där. För det, som spelare så hade jag oturen, ska jag säga, att träffa sådana som jag tyckte, det handlade lite om mumbo jumbo. Det blev inte kärnfullt, det blev inte gripbart. Men efter att träffa Mia så, det känns kärnfullt och gripbart. Och sen är det jävligt roligt och det gör ingenting. Så jag vill bara flika in här, för jag fick en fråga, jag hade en föreläsning på GH, och vi har massa ledare, och så ställer en klok människa: jaha, jag ser att ni är många ledare, men ni har ingen idrottspsykolog. Hä? Och då besvarar jag frågan med att för att kunna göra en sån här med idrottspsykolog, så måste jag lära känna den personen, så veta att det är i linje med vårt ledarskap. Och det kände inte jag, för jag kom i oktober och sen så skulle jag hitta folk och så skulle vi spela EM. Men den frågan har jag lyssnat till flera gånger och tänker, ja men vi kanske ska göra någonting åt detta. Och jag har också dåliga egenskaper, eller situationer från mental träning. För den här människan pratar bara golf. Och jag är ingen golfspelare, jag blir irriterad rent ut sagt. Så att jag har haft ett litet, inte motstånd, men jag har inte hängt på den tråden liksom. Men nu så känns det som att när vi har funnit någonting som pratar vårt språk egentligen. Finns det en skepsis kring den här typen av arbete, mentalt arbete inom fotbollen, som ju ofta är rätt konservativ? Det vet inte jag, men de som fotbollsspelare så hade inte jag någon riktigt bra erfarenhet. I USA när jag var förbundskapten under de 4 åren där, hade jag heller ingen idrottspsykolog, för jag kände inte någon som, återigen, som jobbade i linje med vad jag ville skulle ske. Så det här för mig, att träffa Mia och göra det här tillsammans, det ska bli väldigt, väldigt spännande. Jag tror det blir jättebra. Och jag är väldigt lite plingplong. Alltså mumbo jumbo som jag tänker. Jo, det säger alla. Det här, jo, men verkligen, alltså så här, jag utbildar ofta ingenjörer och det skulle inte hålla att jag alltid får komma till de här företagen, för att de vill inte prata. De vill ha en struktur, de vill kunna se, de vill kunna medvetet agera. Alltså eget ansvar, hur ser man sin egen del i situation? För det enklaste som finns är att se när andra är puckade, men det utvecklas vi inte av. Så att jag har liksom metoder och tekniker bakom. Sen är jag inspirerande och rolig och kan så här, snacka härligt en timme eller så, men det sker ju ingen utveckling av det. Så att mitt arbete här blir ju att lära ut mina metoder så att de kan ha det själva integrerade och leda varandra och sig själva.
Du är en erkänd både talare och författare. Ja. Det vill säga, du är inte billig. Vem betalar? Jag har sänkt mitt. De gav mig ett pris och jag sa, vi kan sänka det. Vad är priset? Vad är priset? Det är hemligt. Ja, det är hemligt. Vem betalar? Förbundet? Ja. Fanns det någon tvekan från förbundets sida? Nej, jag har ju en bra chef i Marika Romanska Lyfors och vi är bra på att övertyga henne att det vi gör det är bra. Och sen fixade Mia att detta skulle ske. Så nu kan svenska folket räkna med ett VM-guld? Stolpe in. Vi räknar inte med någonting, men de kan räkna med att vi kommer pröva så mycket det bara kan tillsammans att slå den här bollen stolpe in i nätet. Så här i efterhand kan man konstatera att EM blev en publiksuccé och en oerhörd propagandaframgång. Samtidigt så går det inte att komma ifrån att åka ut mot Tyskland i semifinal var en besvikelse. Pia Sundhage och landslaget fick en del kritik för bristande försvarsspel och att man inte kunde ta det där sista klivet. Bland annat var det ju misslyckandet med coachen Birger Jakobsson som hoppade av bara några dagar inför EM. Vi reder ut det med Pia Sundhage och Lili Persson. Om vi tittar tillbaka till sommaren, EM, vad ångrar ni? Ja, det är en väldigt bra fråga. Men vi tycker nog att vi fick ut så mycket som möjligt av laget, av individen. Kanske att vi ångrar några byten. Ja, och att alltså under match. En sak som jag, ja, nu har jag släppt det, men vi hade en diskussion Danmarksmatchen. Vi gör bara två byten. Mm. Och vad är det som sker? Och vi pratar om den enskilda spelaren, byta ut eller byta in och så här. Och det slutar med att vi inte gör det tredje bytet. Det är ingen bra, det kan jag säga. Så det kommer inte ske igen. Ja, det är nog framförallt det, byten och att kanske också få de som kommer in faktiskt att förändra en matchbild. Det tycker vi också ligger på oss, att det lyckades vi inte riktigt med. Hur ser ni på rekryteringen av Birger Jakobsson? Som ju hoppade av precis inför EM. Och det var en sak som inte blev bra. Ännu en sak som inte blev bra. Men det var ju innan. Men där har jag konstaterat två saker av mig själv. Det ena är det att jag var inte tillräckligt tydlig när jag beskrev hans roll. Så han gick in i det här jobbet. Jag pratade med, vi har haft ett samtal efteråt då. Och vi konstaterade att den rollen som han fick, det var inte riktigt vad han hade förväntat sig. Så det var jag inte tillräckligt tydlig över rollen. Och det andra var det att jag lyssnade inte tillräckligt bra. För han flaggar någon gång att ska det vara så här. Men i min entusiasm, i min iver, ja, det löser sig. För det var så nära in på EM. Vi fixar det här. Även om det var lite grus i maskineriet. Och hade jag bara stannat upp och lyssnat en vända till, så hade inte det hänt. Och jag bad om ursäkt till spelarna att jag och Bigge hade utsatt dem för den här situationen. Är ju ingen bra. Jag bad om ursäkt. Och sen är det så att man gör fel ibland. Och det blev fel. Och det viktiga är att lära sig utav den läxan. Så när vi nu pratar med Matti Demegård, då har jag varit övertydlig, kan jag säga, alltså. Och än så länge går det ju väldigt bra. Just det defensiva spelet, försvarsjobbet, var ju något som diskuterades där kring EM. Och jag vet Hanna Marklund, vår expert, var ju inne på att en defensiv coach, hur mycket intresserar det defensiva jobbet är? Mig, personligen. Mm, det är personligen. Ja, det här tycker jag är anfallsspel, försvarsspel, omställningar är viktigt och klart att det intresserar mig. Det som är så roligt är, när jag åkte över till USA och blev assisterande tränare i Philadelphia Charge, så säger Mark Ekorian, du som kommer för Sverige, ni kan ju allting om försvarsspel, du blir ansvarig för försvarsspelet. Det ska jag på engelska och det gjorde jag i 2 års tid. Och de hamnade i Boston Breakers bara för att Philadelphia Charge försvarsspel var så bra.
Då ska man komma ihåg att Sverige med ett positionsförsvar kom till USA där mycket markeringsinslag. Det var väl den stora, stora utmaningen. Det var väldigt, väldigt spännande att göra skillnad precis där och då. Och det har varit så mycket för det var i Boston var också försvarsspel. Det har varit så mycket försvarsspel så att jag tycker att anfallsspelet och framförallt i övergången från försvar, precis i de sekunderna när det går till anfallsspel omställningen, den är fantastiskt spännande. Den tycker jag är den mest spännande situationen just nu. Jag förstår på dig Lili, du är lite Hammarby och gillar klacksparkar och knappast grovjobbar, är det? Det är helt riktigt. Ja. Men du har läst på. Ja, då känns det ju på som att nej, Pia anfaller mer liksom och du gillar klacksparkar. Det känns inte som att det är utrymme för grovjobbar och hårt defensivt jobb. Nej, och ändå har vi släppt in noll mål i kvalet. Jo, fast den möten är ju rätt svaga. Ja. Så kan det väl vara. Men vi släppte inte in så många mål i EM heller. Men så där är det ju som tränare, tror jag. Det finns många tränare som aldrig kanske skulle säga att man brinner mer eller mindre för någonting. Men i mitt fall, jag brinner mer för anfallsfotboll och det står jag för. Jag brinner mer för anfallsspelet för det har med kreativitet och lustfylldhet att göra. Försvarsspel har mer med organisation, kommunikation, alltså struktur och så vidare. Och jag brinner för det också, men inte lika mycket om jag skulle behöva väga det. Nu har jag fördelen att vara assisterande förbundskapten och faktiskt få välja. Eller välja, du valde åt mig. Jaha. Nu kanske tycker jag är oduglig på försvarsspel, men jag kan det också. Så att får jag välja, ja, då jag brinner mer för det. Men det är klart, när jag var förbundskapten för U23-landslag, då är jag ansvar för både och uppställningen. Då jobbar jag ju lika mycket med försvarsspel, absolut. För att det krävs i den rollen. Men du har helt rätt, jag drivs av det. Absolut. När man pratar med lite tränare och sånt så lyfter de fram att kanske, Pia, att du inte är så duktig som matchcoach. Kan du känna igen det, att förändra matchbild och liknande? Att jag inte skulle vara det? Ja. Nej, vad ska jag säga om det? Det är matchen som är den fantastiska tillståndet. Det är allting man gör så att det är det man längtar efter. Jag vet inte om man såg kvartsfinalen. Nu ska jag försvara mig själv. Eller förklara mig. Vi pratar om det. På tal om coachning och mod. Det ska två tillfällen. Det ena är i USA när Abby Wambach bryter benet inför OS. Min tanke är att vi drar in Natasha Kai, en annan forward. Och då kommer Jill Ellis, assisterande, säger nej, vi måste hålla i bollen. Jag lyssnar. Jag tar in och så bestämmer vi tillsammans. Ja, vi tar in här inne i mittfältan, Angela Hughes, som sen blir väldigt viktig under OS. Alltså att förmågan att lyssna i sånt läge när Abby håller på. Ja, hon var inte med till OS än. Det tycker jag är bra gjort. Den andra vändan är kvartsfinalen, Brasilien-USA. Vi får en utvisad. Alla halvt hysteriska. Utom jag. För då bestämmer jag. Jag säger, titta, nu spelar vi en trebackslinje. För Shannon Box gick ner och så vi skulle spela 4-4-1. Nej, vi kan inte hålla någon boll med en stackars spelare uppe. Så vi spelade 3-4-2. Faktiskt tack vare Thomas Denneby. För det hade han gjort en gång innan. Och lärde mig att se av andra. Då lyssnade jag inte på någon. Så här gör vi. Och spelarna trodde på vårt sätt att spela det spelsystemet. Tycker jag är modigt. Och sen är det tredje saken är det att om jag är aldrig ensam på bänken, så vår matchcoachning, det är ju hela teamet. Och jag tycker att tittar man på EM så tycker jag vi gjorde det riktigt bra. En annan synpunkt som man hör är att det är väldigt 4-4-2 old school, inte så intresserad av att modernisera spelet. Ja, det har vi precis gjort i ett 4-1-3-2. Mm. Det finns en anledning till 4-4-2 på tal om försvarsspel då. Där tycker jag personligen att det är tydligt och klart enkelt.
med 4-4-2. Och har man då kort tid på sig så känns det som ett bra väg att gå. Samtidigt som pratar mycket om kantspelet och fick lite yttertyper. Men så konstaterar vi då, vi vann inte det EM-guldet och vi ska göra en förändring. Inte för stor som att tappa fotfäst, utan en förändring som faktiskt ska göra skillnad och titta på roller. Så det här lösningen med 4-1-3-2 som vi verkligen fick ett kvitto på under Algarve Cup, att det här kan nog bli vår melodi, samtidigt som vi vet att vi kan spela 4-4-2. Gör ju att det finns ju tankar, utvecklingstankar, vad kan vi göra, vad är nästa steg inom de frågorna. Vad talar för ett svenskt VM-guld 2015 i Kanada? Vi har ju hoppas jag då växer ut till en central linje som håller väldigt hög klass. Om vi får leka med tanken att Hedvig Lindahl blir så bra som vi tror och efter sin skada. Om Nilla Fischer växer ut till en världsback, Caroline Seger som är bekväm med boll så får en annan roll och så kan höja laget en hel del i detta spelsystem, och världsstjärna Lotta Schelin, om hon det här lilla extra, den centrallinjen plus ett fantastiskt lagarbete, det talar för bra fotboll och medalj. När man ser på VM-kvalet nu, ni har släppt in något mål, men det är ju lite blandad kvalitet på motståndet. Är inte det negativt för fotbollen att det är så ojämnt? Ja, alltså det luriga med de här matcherna. Man kan ju tycka vi rankade, ja, är det femma nu eller fyra, sexa? Vi fladdrar väl lite mellan de där placeringarna. Och så ska man möta länder som är rankade 50 och 48. Och man tror att det ska, ja, bara ske av en, ja, 2x45 minuter. Ganska enkelt så. Men när, det är det som är så svårt med fotboll. När lag väljer då att spela oerhört lågt och vi bara ska bedriva anfallsspel, då är det inte så enkelt. Så det, och det gör ju fotbollen intressant, att även ett lag som på pappret, spelare för spelare, de är inte ens var professionella, kan mäta sig med ett svenskt landslag eller något annat landslag. De skulle inte göra det 10 matcher på raken, men sett över 90 minuter så kan det. Så de här matcherna skulle jag vilja påstå är högintressanta, för att de är så svåra att spela. Det är så annorlunda mot i ett mästerskap där det blir lite öppnare. När vi åker till Bosnien borta och vinner med 1-0 på straff. Man kan ju tycka i att det ska bli 7-8-0, men det ser inte ut så längre. För de har också ledare som analyserar Sverige. Vad är Sveriges svagheter? Vad är Sveriges styrkor? Hur ska vi bemöta det här? Hur kan vi behålla den pinnen som vi har när domaren blåser till spel? Och det gör de ju genom att lägga sig oerhört lågt med att knappt anfalla för att behålla den här pinnen. Och då är det svårt att spela fotboll. Det vet alla som har hållit på. Det räcker ju att ha en vanlig träning, inläggsövning, utan försvarare. Hur många mål blir det? Här står det 10 spelare plus en målvakt och försvarar liksom och fredar målet med all stolthet som de har över sin nation. Så att jag tycker det är högintressanta matcher och varje nation tar steg. Och det gör ju Sverige också som tur är. Och tittar vi på ungdomssidan så tittar vi vilka länder som kommer i EM-slutspel och VM-slutspel. Det är otroliga resultat. Champions League har det varit några, jag menar Tyresö vann ju mot det österrikiska laget hemma 8-0. Är inte det något som är på något sätt skadar fotboll? Att det är så ojämnt? Nej, jag tror att där gjorde väl kanske coachen det misstaget. Han var lite för naiv utifrån resultat. För när Tyresö skulle åka och möta dem borta, då hade de lärt sig läxan att så där högt står man inte mot Christian Press. För då smäller det. Ställde de sig lågt och då blev det inte så många mål i kassen. Nu under våren har det varit lite tråkiga rubriker, Tyresö FF. Tidigare har det varit LDB som haft ekonomiska problem. Hur ser ni på detta att klubbarna har gjort såna här huvudlösa satsningar? Nej, det får du svara på, tycker jag.
Leva över sina tillgångar är aldrig bra. Det spelar ingen roll om det är fotboll eller företag eller familjeliv eller vad det är. Så att nej, det kan vi inte försvara. Absolut inte. Hur mycket skadar du fotbollen? Jag brukar säga, jag fick den här frågan också när det gäller våld inom fotbollen, påverkar det damfotbollen? En del säger nej, jag säger ja. Allt som har med fotboll att göra påverkar damfotbollen. Sen om det har med ekonomi att göra eller våld att göra, alltså, fotbollen är så stor så det påverkar alla. Och i det här fallet så tappar man ju trovärdighet. Och det är det sämsta som kan hända. Hur ser ni på att allsvenskan på något sätt inte riktigt lyfter publikmässigt? Att den har svårt att ta nästa kliv? Det är också en sån där, det är lite som kvinnliga ledare, det är lite samma frågeställning som vi lever med och har levt med under många år. Därför var det så roligt att vara på Tunavallen igår, för vi var ju såg Eskilstuna mot KIF Örebro, där det var nästan 1900 personer. Någonstans handlar det om hårt arbete. EM var ju en otrolig framgångssak när det gäller publik. Men då ska man veta att Pia jobbar dygnet runt för att sälja in EM. Det var inte annonser eller affischer, utan jag skulle vilja säga att det var Pia som levde dygnet runt med media för att sälja in EM. Den dagen klubbarna lever dygnet runt för att sälja in sina evenemang, då tror jag att man når en bredare publik. Men det är ett otroligt hårt arbete. Och det gäller ju att ha resurser för det såklart. Det är väl det som är den stora frågan. Att ha resurser för att nå publiken. Du gjorde ett jättejobb där för förbundet och EM och så. Min känsla är att hade Lars-Åke Lagrell varit ordförande för förbundet, hade du inte fått jobbet. Delar du den känslan? Nej, det har jag ingen aning om. Men hur var er relation? Den var bra, tycker jag. Men just att du var inte riktigt så stor tidigare. Jag menar, du fick ändå ta vägen om USA och liknande innan du... Nej, jag funderar inte över det, utan jag tar chansen när jag får den. Och jag fick chansen att bli förbundskapten i svenska damlandslaget. Och då grabbade jag tag i den och tog den. Hur kom du säga att du valde Lilly Persson som din assisterare? För att hon är bra. Näst bäst. Efter dig själv då? Typ. Ja. Hur delar ni på jobb? Ja, det är anfallsspel, verkligen koncentrerat sig på anfallsspelet och vad som händer i straffområdet, i uppspelsfasen. Jag ställer frågor som har med anfallsspelet att göra, i viss mån omställning också då. Medan Matti Nemegård, då ställer jag frågor, hur ser det ut här, vem vinner bollen mest och så. Det är lite lyx att ha två sådana skickliga coacher. Sen har ju den fördelen att vi har ju till och med spelat ihop i Hammarby. Och det faktum att Billy kan det mesta om ungdomslandslagen, det kunde jag för. Jag och Anna Signöl, vi kunde allt, tyckte jag. Nu kan jag inte alls lika många spelare, jag var borta i år och därför är det så viktigt att ha den här kopplingen. Alla svenska spelare, det är en jättevinst. Om du står och väger, vem bestämmer? Jag bestämmer. Bullshit. Precis. En mer podderfarna Anna Bolin varnade just för att även en poddinspelare kan få slut på digital yta, och det var det som hände. Och därför fick jag stänga av hela maskineriet och börja om än en gång. Och där vi gick in på vem som bestämmer och vem som styr i landslaget. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi var, men någonting om... just det, hur ni delar på jobbet, och jag hörde nu här när jag höll på att gidra med den här att ni är lite oense om vem som bestämmer. Men min bild är att du är liten diktator in disguise. Jo, men att du säljer in dig under det här lite sköna så, men under där finns någon slags hjärnnäve. Ja, det ligger mycket i det. Inte? Nej, så är det inte. Jag skulle vilja, och det här är inte för att smaka.
Sara, för jag har en trygg anställning på förbundet om jag ska bli sparkad av Pia. Nej, men alltså det är ett oerhört prestigelöst ledarskap som Pia har, och framförallt ställer mycket frågor till alla andra, för vi är ju många ledare och lyssnar, men när Pia väl bestämmer sig, då är det hon som har bestämt också, så är det. Och då kan hon vara nästan lite tjurig faktiskt. Så att, men det är väl också en av anledningarna till att hon har varit så framgångsrik. Vad förändrade USA i ditt ledarskap? Ja, jag hade ju där också väldigt bra ledare att jobba ihop med, som får vi får varandra att växa och bli bara bättre och bättre. Den stora skillnaden är den att efter 5 år min ledarskapsstil, själva coachingen, kände jag att den funkade, och jag kan faktiskt säga det, för det blev guld och silver. Och om man är, för i början så spelar det lite fundersamma, man måste peka med raka eller handen så här, man måste this is not good enough och sådär. Och det var ju inte sån, och är inte sån, utan mer att inspirera och prata ansvar, hur kan vi göra det här bättre och bra och så. Det som hände under de här 4 åren, att faktiskt spela 3 finaler av 3 möjliga, gör att jag kan ge, för det första, trygg i mitt ledarskap, och för andra så kan jag genuint säga att jag gläds när andra får stå i centrum. Jag har haft målvaktstränare och assisterande, att det är inte bara jag som står i centrum, utan jag har fått möjligheten att lära av andra och genuint glädjas åt när någon annan får stå där framme. Och det har tagit med mig därifrån, för i USA så är ju spelarna väldigt, väldigt de stora stjärnor, och jag bara njöt när jag såg Abby Wambach hålla hov och tjata om laget, alltså göra så mycket mål och ändå prata om laget. Och det, den tryggheten gör att jag blir inte lika stressad som förr. Och jag litar väldigt, väldigt, jag litar på de jag jobbar ihop med, och då blir jag lugn själv och då tar jag bra beslut. I USA så hade du ju Tony Gustafsson, varför anlitar du inte honom i svenska landslaget? För han är för lik mig, uttrycksfull, står gärna i centrum, ett sätt att prata, inspirera, och förutom att jag hade mig själv så hade Lili. Så att det hade blivit kaka på kaka. Han har tagit rampljuset helt enkelt. Ja, han har pratat samma språk som jag. Och det är inte det jag vill ha. Jag vill ha en Helena Andersson som är så fyrkantig. Så det, ja, hon dansar fyrkantigt nästan. Och likadant nu när Mille till exempel. Han är heller inte som vem, Mille? Mille Olsson, målvaktstränare. Ja. Som inte är som jag. Det har varit lätt att välja Tony. Det är en god prick. Och vi tycker bla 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 och så. Va? Men det blir inte bra ledarskap utav det där. Han är ju aktuell, eller jag såg att några av spelarna i USAs landslag vill ha honom som förbundskapten. Är det någon du hade rekommenderat skulle ta över USAs landslag? Ja, det var ju en spännande fråga. Han har liten erfarenhet av internationell damfotboll. Det är väl det man skulle sätta lite varningsfinger för egentligen. För lite helt enkelt. Han har för lite, han har inte varit i internationell fotboll så länge. Och då vet jag de kandidaterna som finns i USA, amerikanare. Jag har ingen aning hur de tänker. Nu har de haft 2 utländska. Och den tredje, om det också blir en utländsk, det vet jag inte. Men det finns ju naturligtvis massa erfarenhet, både internationellt och med amerikanska spelare. Deras kultur. VM, det är ju runt hörnet, så att det kan inte bli, det måste hända ganska snabbt. Ni har ju bägge haft många män som tränare och inte så många kvinnor. Hur har det varit? Det, ja, hur det har varit. Ja, eller hur man upplever det, att det kändes som att, och att det fortfarande är så i allsvenskan, att det är väldigt många män som är tränare. Vad beror det på, hur upplever ni det? Nej, men det är precis som du säger. Det har ju varit så i urminnes tider. När jag var tränare på elitnivå
ja, när nu det var början på 2000-talet. Det är ju inte fler kvinnliga tränare på elitnivå nu. Eller när du var i Hammarby på 90-talet. Så att där har vi ett jättestort steg att ta. Och vi, det som är synd är ju att vi missar en massa erfarenhet från tjejer som har spelat fotboll på antingen elitnivå eller internationell nivå. Och det är ju massor av resurslöseri. Varför? Ja, och det är ju det som vi hela tiden brottas med. Varför? Det är ju vi som är lite halvkorkade som håller på år ut och år in. Jag tror att strukturen är en fråga. Skulle man istället jobba i team tror jag vi skulle kunna se fler tjejer. Man är, och det här är ju de som väljer att inte hoppa på tåget. Deras svar är att det tar för mycket tid. Man är inte beredd att lägga ner den tiden. Under resans gång så har man satsat på ett annat yrke och det är det man fortsätter med när man lägger av som spelare. Överhuvudtaget om man tittar på Svenska fotbollsförbundet, det är ju bara medelålders män och äldre män, känns det som, i alla styrande positioner och så. Hur upplever ni det? Jag upplever bara fotbollen på plats och det jag jobbar ihop med är både män och kvinnor med ungdomskaptenen. Det har vi både tjejer och killar. Mm. Det håller jag med. Du duckar den frågan helt enkelt. Jag jobbar inte med det känns... Alltså... Ja, men jag menar, det är klart att du har en åsikt. Tomär känner det. Jag vet att du har en åsikt. Det är lite fegt att säga att jag jobbar med fotboll. Men klart att du har en åsikt. Det är väl självklart att det ska man få... Det ska ju spegla samhället. Alltså tar vi tränare, tar vi beslutsfattare, så klart att det ska finnas män, kvinnor och personer med utländsk bakgrund såklart. Och den situationen har vi ju inte idag. Men det hoppas jag att det blir framöver. Hur ser du på det jobb som förbundet gör i de här frågorna för att just rekrytera de grupper som man är mindre representerad? Den frågan kan jag inte besvara för det vet jag inte. Nej. Hur ser du på möjligheten att träna ett härlag? Det poppar ju upp emellanåt lite populistiskt kan jag tycka då att man skriver det, för det känns som att det ändå är långt bort, eller? Ja, jag tror det är långt bort, för det handlar ju egentligen om när är våra grabbar mogna för en kvinnlig tränare. Det är ju så, ska man lyckas som tränare så måste man känna att gruppen vill bli ledd utav dig. Och känner man det, då blir man bra tränare, man blir bra ledare. Och det brukar vi påpeka för våra spelare, alltså uttrycka det, för då kan det bli ännu bättre. Och känner man då någon form av skepsis, vilket jag tror finns inom herrfotbollen, då är det svårt att vara en bra coach. Så det kommer att ta tid, tror jag. En tanke som kittlar mig personligen, det är att istället för att titta på herrfotbollen med det ledarskapet som jag har, så att titta på föreningar. Jag har ju alltid coachat de som är motiverade på högsta nivå, människor som har lyckats. Det är många som har blivit utslagna på vägen, för det är landslagsspelare. Skulle ledarskapet fungera i en förening? 14-15-åriga pojkar och flickor, skulle det fungera och skulle man kunna i föreningen göra skillnad? Den tanken börjar bli starkare och växa fram mycket mer än att bevisa att jag skulle klara mig i de här fotbollen. Du och Erik Hamén är ju gamla kursar från GIH, eller åtminstone gick samma. Ändå upplever jag inte att ni är särskilt tajta. Nej, vi har ju sedan de två åren så har vi gjort två skilda saker. Och tyvärr, så det första vi gjorde, jag och Lili faktiskt, var att träffa Erik och Pauline Bolsson också. Och prata fotboll, prata om hur herrar spelar, vad de hade, hur de använde video och sådär, och snacka fotboll då. Och det har inte, vi har inte tagit oss tid att göra detta. Och det är sånt som ligger på vår lista. Finns det möjlighet att diska fotboll? Men inför EM, då var det sån fokus på nästa dag och nästa dag, så att det upptog all vår tid. Och sen är det så att jag är väldigt sällan på kansliet. Jag tror inte Erik är där heller för den delen. Men så att egentligen, ni har inte träffats nästan
Under den tid du har varit förbundskapten? Träffas har vi gjort, men det är inte så att man sitter ner och diskuterar fotboll så i svåra yrken. Man tjänar och sådär, men inte mycket mer alltså. Är inte det lite konstigt? Jag menar ändå gamla kurser och ni och bägge två GH-kursar som är förbundskaptener bredvid varandra. För mig låter det lite konstigt. Ja, måste man, ja, då snackar vi fotboll för när vi har två år tillsammans, men sen har vi gjort olika saker och vi har ingen samlingsplats för vi reser ju, vi är ute och träffar spelare, ledare och jag tycker det alls är konstigt. Hur tror du, han får ju väldigt mycket kritik för hur han hanterar media, du får väldigt mycket beröm, hur tror du att han upplever det? Ingen aning. Hur upplever du det beröm du får? Jag är jätteglad över det berömmet vi får. För vi är flera. Man säger att Lotta Schelin går rätt genom rutan. Och jag tycker hon är fantastisk. Och det som är så viktigt. Jag ser mig gärna som en ambassadör för damfotbollen. Och har jag fått chans att säga bra saker. Kloka saker om damfotbollen. Så tror jag att det är viktigt. För nästa dag, för nästa person. Det som jag kan tänka mig om du ska prata media och damfotboll. För alla de här tjejerna tycker jag gör ett bra, ska vi säga, ett bra intryck. Jag upplever att många får representera damfotboll istället för att vara individ. Jag tror nämligen att Erik Hamrén är mer en individ när han besvarar sina frågor än när jag besvarar mina frågor. Utan då blir det damfotboll, och vilket är typiskt för kvinnor faktiskt, kvinnor och män tycker jag. Att, du kan ta feminism till exempel. Om jag säger att jag är feminist, jaha, feminister är sådana, det är de inte alls, jag är en av många. Det är ju som någon sa, det är en som en regnbågsrörelse som man kan se på olika sätt. Och så vill jag gärna säga damfotbollen. Att jag själv är en ambassadör för damfotbollen är jag jättestolt över. Men det finns nog en och annan spelare som bara vill vara individ. Och det är svårt att vara det för damfotbollen. Man intervjuar, då är det damfotbollen som gäller. Att vi har gjort ett gott intryck, det förstår jag med tanke på alla e-mail, telefonsamtal, brev. De tycker att damlandslaget är så härligt att se på. Varför säger du damfotboll, damlandslag? För att man kan säga herrlandslaget och herrfotboll. Säger du det? Ja, gör det mer och mer. För att, men det, man säger ju, alltså det har alltid varit så. Det står allsvenskan, så står det damlandssvenskan. Och jag är ju från gamla goda tider, så är man ju påverkad där naturligtvis. Och vi är de första som vill att man ska vara tydlig och säga dam och herr. Hur upplevde du själv när du kom bland annat till vår studio under EM och alla bara stod och skrek pia, pia, pia? För mig var det lite Maranata-stämning, jag tror nästan jag var med i en frikyrka. Hur upplevde du själv? Ja, stolthet, en fantastisk värme och en lycka, och ser det gärna som pia, pia, men ja, de sjöng damfotboll, damfotboll. Så kände jag det, för det var, vi gjorde någonting, det var mycket folk, det var en fest och folk stod kvar, och det gjorde de inte för min skull, det gjorde de för damfotbollens skull. Under mina år som sportjournalist har jag aldrig träffat en person som likt Pia Sundhage är helt obekymrad av vad andra människor tycker och tänker. Orädd, okonstlad och som kan piska upp en gitarr på en FIFA-gala eller på en fotbollsgala eller en idrottsgala. Och även för att folk tycker att hon har piskat fram gitarren för många gånger så fortsätter hon att göra det. Hon gör bara vad hon själv känner för och tycker är rätt. Och det är rätt häftigt. Hur kan du vara så obekymrad av vad andra tycker? Det är i varje fall mitt intryck av det. Jo, vet inte jag. Jag har väl... jag tycker saker och ting, och sen är jag också medveten om att alla ska inte tycka lika. Det är okej att tycka olika.
Vi pratade om konflikt här för en stund sedan, Mia och Lille. Och det är okej att tycka olika. Och rent av har en konflikt. Så det bekymrar mig inte speciellt mycket. Utan jag har, om tycker saker och ting, det tycker jag tillsammans med några andra såklart. Och det ger mig styrka. Det är inte så att jag var ensam hela världen tycker det här. Och då hade jag nog varit osäker och tyckte det var obehagligt. Men jag vet att det är flera jag som tycker så här. Och då kan jag förstå för det. Just att du bryr dig liksom inte om kläder är du väldigt tydlig med. Åtminstone säga, du tar fram en gitarr på FIFA-galan, vilket inte så många hade gjort. Och att du verkar liksom vara så trygg i dig själv. Var kommer det ifrån? Ja, men jag tycker det här är så livet är så kort och det här är så roligt. Så att det är inte, någon kan inte, andra ska inte få stoppa mig. Jag brukar säga det att min farsa, han sa, han gav mig trygghet, båda fötterna på jorden och massa humor. Och morsan gav mig vingar, för hon tyckte inte att man ska vara som alla andra. Och den kombinationen tycker jag är ganska trevlig. Så den, jag tror jag blir präglad av min familj. Samtidigt som, ska vara klart för sig, damfotbollen, vi har jobbat alltså väldigt mycket mot vind, kärringar och strömmar, och då blir man blir tuff, man blir stolt och man tål en hel del, och så får man knyta näven i fickan. Det känns som lite typiskt det också, att när jag kontaktade Rebecka Edin som är ansvarig för landslagets presskontakter, så sa jag vill gärna intervjua Pia Sundhage i podden. Så sa hon, ja men Pia kommer, hon tar med sig Lilly, och nu sitter även med Törnblom här. Det känns som att det du pratar om, att du gärna vill lyfta fram andra. Och jag vet också under EM, efter någon av matcherna, så tog ni ut mest reserver, vilket ju inte var så kul för oss i pressen, för vi ville ju träffa stjärnorna. Vi fick kritik för det. Ja. Mm. Vad är det som gör att du vill liksom lyfta fram andra? Ja? Nej, men alltså det, för mig är det självklart att jag växer med andra. Ensam är jag fullständigt oduglig, det kan nog Lili intyga. Men tillsammans är jag bäst. Det är så härligt att med andra, och jag är så väl medveten om att jag gör ingenting själv, jag gör det i lagandan. Jag är uppvuxen, alltså jag har blivit uppfostrad av min familj, 6 barn, morsa, farsa, men jag har också blivit uppfostrad av fotbollen, och där i ett omklädningsrum där ute på fotbollsplan, allt ifrån Jitex upp till Hammarby. Jag är präglad utav det. Jag är väl medveten om det. Så jag tar chansen så ofta jag kan. Min bild av Pia Sundhage är en person som vågar stå för vad hon tycker och som inte väjer för jobbiga frågor. Men det är uppenbart när vi pratar om kontroverserna kring Anders Svenssons bil, Zlatans signerade cykel, livet i USA och politik, att hon har tröttnat på frågor som inte bara kretsar kring damfotboll. För det är damfotbollen hon representerar och det är damfotbollen hon vill marknadsföra. Men naturligtvis har hon en hel del åsikter. På FIFA-galan så pratade vi med Zlatan på det här med cykeln och det. Hur mycket skadade det fotbollen och er? Det blev en snackis. Allt sånt här som tar från fokuset från själva spelet. Det stressar mig lite grann faktiskt. När den frågan får av det just nu, hade jag inte fått om inte den här cykelhistorien hade uppdagats. Och hade det blivit en fotbollsfråga istället. Och fotbollsfrågor tycker jag att jag klarar av riktigt bra, men de andra frågorna det är faktiskt inte lika roligt. Och det gäller att komma tillbaka till fotbollen så mycket som möjligt. Så visst är den är inte av godo, den är av ondo. Bakgrunden var ju att förbundet gav Anders Svensson en bil för att han blev den som har gjort mest landskamper för här landslaget, men Therese Sjögran var på samma fotbollsskala, inte bara gjort fler landskamper än Anders Svensson också mest år, och hon fick in bil. Vad var din känsla när du satt där på galan och förstod vad som hände? Jag tappade hakan. Sen tittade jag mig runt omkring i bordet. Jag såg fler hakor som tappades. Sen hände ju massa saker inombords. Jag blir inte ofta arg, men då blev jag förgrymmad inombords. Och
Jag vet, jag fick en fråga direkt efteråt och det är svårt att hitta bra svar. Vad tycker du om det här? Men det jag har upprepat flera gånger, det handlar ju om värdegrundsfrågor. Och det handlar om i ett genusperspektiv. Det var inte bra. Punkt. Hur ser du på att förbundet dagen efter sa att de hade en plan, att de skulle uppvakta Therese Sjögran senare, men att hon fortfarande spelar, vilket Anders Svensson också gjorde samtidigt. Hur ser du på att de inte bara kunde göra som du gör med Birger Jakob, sträcka upp handen och säga att det blev fel? Jag har inga kommentarer till detta. Du är ju redan diplomat. Men att, ja. Att just sen då Zlatan går ut och säger att men det är så stora ekonomiska skillnader, hon kan få en cykel med min autograf på, och att man fortfarande inte gett en bil till Therese Sjögran. Vad känner du nu? Vi är mer än ett halvår senare. Jag säger fortfarande handlar om värdegrundsfrågor. Det gör man inte över en natt. Det måste involveras folk och det tar tid. Och att man påminner sig själv, vad är fotboll, vad är fotboll och vilken roll kan den spela i samhället. Börja i den änden så blir det nog bra till slut ändå. Hur ser du på att förbundet kanske inte utkrävt något ansvar för någon på något sätt, man backar hela tiden? Nej. Nej. Du är ju också känd för ditt röda engagemang, eller kommunistiska partiet, där du uppträder emellanåt med Sven Wolter, eller har i varje fall gjort någon gång. Kommunistiska partiet är ju nu tidigare det som heter när jag var ung, KPML-R, där R stod för revolution. Är du för revolution? Nej, jag är inte för våld. Däremot så får man för att gå samman med orättvisor, revolutionen i den bemärkelsen, ja. Kan man vara kommunist och förbundskapten? Sett till att, jag menar, kommunismen har ju egentligen tagit lika många offer som nazismen, vilket ju hade varit helt oaktuellt för förbundet att ha. Nu ska vi reda ut begreppen här. Först jag påstår att kommunismen tagit lika mycket som nazismen, och sen så har jag, ska jag inte säga att jag är kommunist. Jag har aldrig varit partipolitisk ansluten. Jag har haft ett, det är så spännande, för jag har alltid haft ett synpunkter på samhället. Vad är ett samhällsengagemang i synpunkt och åsikter? Och rätt vad det är så blir man kommunist. Orättvisor i samhället, till exempel emot vinst i vården, gör ju inte mig till kommunist. Så jag kan mycket väl ha synpunkter om samhället och samtidigt vara förbundskapten. Det tror jag funkar alldeles utmärkt. Men du håller inte med om att kommunismen har skördat lika många offer som nazismen? Nej. Varför inte? Nu ska inte vi ha en politisk diskussion här, för vi ska prata fotboll. Ja, det glider ju in i vartannat. För politik och sport hör ihop, vad som man vill eller ej. Riktigt. Men jag sitter inte här och pratar om politik med dig alltså. Det tänker jag inte göra. Det har jag inte tid med. Nej, okej. Men apropå då att du står för den här liksom solidariteten och kanske ett annat. Hur kan du jobba i USA? Det måste vara svårt. Som är ju ett helt annat samhällssystem och som jag även präglar deras idrott. Ja, men alltså, för det första så är det som min profession är att få ihop ett lag och vinna nästa match. Då passar ju ordet solidaritet väldigt bra ihop. Var och en efter förmåga, var och en efter behov. Och hitta på ledarskap och så, va. Och det kan man göra i Kina också. Det som är så fantastiskt att jag fått den chansen, det är att i Kina diskuterade vi om kolgruvorna. Vi diskuterade om, de byggde ju inför OS, hur vissa byar blev avbefolkade av män från jag åkte in. Och vad fick de för manliga förebilder? Varför satsar man inte på tunnelbanan utan bara på massa vägar i Kina? Där man verkligen hade makten vad man ska göra för någonting. Sen kan man åka andra hållet och sitta med Abby Wambach och så prata om Bush. När han säger antingen emot oss eller för oss. Vad tycker amerikanerna om detta? Vad tycker man om försäkringssystemet? Och nästa blir det Hillary Clinton eller blir det Obama? Det är helt fantastiskt. Och prata om precis där och då kring frukostbordet. Det fick jag möjlighet att göra. Och det var samtidigt som
Jobbet var att vinna nästa match. Kan inte bli bättre. Att leva som man lär heter det ju emellanåt. Och sen när, någon gång när du förhandlar med USA så vill du gärna ha business class, flyga business class lite högre lön och så. Nej, det är fel. Är det fel att du inte vill flyga business class? Ja, det är fel. Okay. Ja, det fanns, det var lite roligt för att man ska resa så mycket så var det den som förhandlade mitt kontrakt. Släng in business class för det reser herrarna. Men det fick jag inte. Jag tog jobbet ändå. Ja, okay. Men det var ett val. Det var ett försök, men det gick inte så bra. Du säger det lite så att jag vill inte sitta och prata politik med dig här. Men du ser på ert ansvar. Tyckte du gick igång eller? Men du ser på ett ansvar som idrottare att just ta ställning. Jag kan tycka att alldeles för många idrottare är alldeles för lama. Det är väl så jävla konstigt. Man gillar ju när folk tar ställning. Jag har inga synpunkter på vad andra tycker. Och jag kan tänka, och de får tycka vad de vill. Det är ju egentligen en fråga som ställs som är intressant och så får du utifrån det svaret egentligen. Men alla samhällsmedborgare, om alla tycker att nej, det har ingen betydelse, då blir det ju underskott på demokrati. Att ha synpunkter är väl alldeles utmärkt, och man brukar ha synpunkter på sin närhet, alltså själva närmsta samhället. Hur många gånger har du fått höra att tunga ner dig lite politiska eller åsikt om samhället? Nej, det är bara lagkamraterna jag spelar boll. Tyckte de att jag var tjötig. Men det är tvärtom med journalister, för de vill precis som du prata om rött och blått och privat och icke-privat. Okej, okay, men jag tänker mer om förbundet. Kanske hade velat liksom, nej men vi ska ligga lågt. Det kan jag inte säga att det har sagts. Så där får du inte säga. Någon gång ska det, när det gäller, ja, vi kan ju ta det här med utländska fotbollsspelare i damallsvenskan, så har ju i det sammanhanget handlar det om att istället för att uttrycka sig i tid och otid i media, så alltså ska det diskuteras inom familjen, och det kan vara klokt, för jag har sagt det så många gånger. Så gillar du det att man håller i en familj? Jag gillar inte det. Jag tycker att taket slår i golvet i och den svenska fotbollsrörelsen. Att det finns ingen debatt. Ingen vågar säga någonting. Man vågar stöta sig. Hur kan man bli av med sin klubbläs och biljetterna på helsektorn? Det är klart att återigen, konflikt är inget som är farligt. Det ska lösas. Och att man tycker till är alldeles utmärkt. Det behöver ju inte vara en konflikt om man tycker olika. Nej. Det är ju det. Men det blir ju kanske det lite ofta. Att då är det liksom konflikt eller vad brukar det vara för rubriker? Såna här krigsrubriker. Bara för att man tycker olika. Och det är ju inte så konstigt, vi har olika roller. Vi ska leda ett landslag och en klubbtränare ska vinna matchen på lördag. Det är ju inte ett dugg konstigt. Nej. Det är två helt skilda roller. Vi jobbar mot 2015. Det är en jäkla skillnad mot att jobba mot lördag som det bara är 3 dagar till eller vad det är. Så att, mer synpunkter tycker jag. Det är friskande. En annan sak som du fick ju mycket rubriker, positiva rubriker. Du åkte inte till Bush och Obama när han bjöd in landslaget. Du hade inte tid med det, och på något sätt fanns de här politiska undertonerna. Men jag kan ju känna att varför åker du till Sepp Blatter? Som är ju liksom i klass med dem. Och jag menar FIFA rimmar ju knappast med dina ideal. De ger VM till ett land som förbjuder homosexualitet, Qatar. Hur ser du på det? Nej, det är en bra fråga. En väldigt bra fråga. Jag åker till FIFA i damfotbollens namn. Så kan jag säga. Men det kunde man ju lika bra gjort till Obama och Bush. Det hade ju varit samma genomslag. Nej, det tycker jag inte. Där fanns det ju ett... skillnaden är den. Vi hade ett val huruvida man skulle åka till Vita huset eller inte. Och då valde jag första gången när jag var Bors, då åkte jag till Örebro, till rådhuset, och det var ÖSK och KIF Örebro som tackade och gratulerade. Det var fantastiskt.
Men det är egentligen ett val att åka till FIFA och ta emot ett pris. För det priset är inte bara till mig, det är till hela damfotbollen. Så där valde jag att åka. Men hur ser du på att FIFA har gett VM till Qatar som där homosexualitet är förbjuden? Nej, konstigt. Verkligen märkligt. Hur ser du på FIFA som organisation? Märkligt. En märklig organisation? Du är inte mer kritisk än så. Men du förstår vad jag menar. Jag fattar precis. Men alltså det kan ju säga att det är ett större beslut skulle jag, eftersom jag har ett där hade inget val. Det förväntas att man kommer till FIFA. Och just det jag kände som sagt var att det här är damfotbollens pris. Och det har blivit många ringar på vattnet efter det. Många intervjuer, jag får prata ännu mer om damfotboll och hej och så va. Om jag till skillnad från några titta på och skaka tass med Obama eller Bush, är inte riktigt samma sak. Under tiden som spelare var det många som ville att Pia Sundhage skulle kliva fram och bli en förebild och talesperson för homosexuella idrottare, allt för att omdramatisera det hela. Men det är något Pia Sundhage aldrig velat, och det är ett ämne hon inte gillar att prata om. Men jag kunde inte låta bli att ställa en del frågor, eftersom det även finns en del sportsliga hänsyn som kommer i kläm. Jag tänker på EM i somras där vi hade matcher där det faktiskt var spelare som spelar i olika landslag som är sambo. Man vet om det men man säger inte det. Eller vi har spelare i Sverige som byter klubb för att komma närmare sin sambo i ett sportsligt, ser det konstigt ut från utsidan. Hur ser ni på det? Att man inte säger som det är? För att nu fattar jag inte riktigt. För de spelar i fotboll och man spelar i blått mot rött. Oavsett vilken relation man har så tävlar man ju. Fast om man är tillsammans och möts på plan, är inte det speciellt? Alltså, med respekt för på alla högsta nivå så klart att man vill göra sig bäst. Här pratar vi om självkänsla och självförtroende. Då vill man ju naturligtvis vinna med det lag man spelar i. Det ser jag inga svårigheter överhuvudtaget. Men ser ni att man, för jag vet att du säger att om en del andra tycker att man ska inte prata om det. Det är liksom någonting helt annat. Men jag kan ibland känna att om man hade pratat om det så hade man ju avdramatiserat. Nu på något sätt blir det som att man vet om att det är så, men man pratar inte om det. Pratar du om generellt om homosexualitet eller? Ja, jag pratar om homosexualitet och idrott. Att jag ibland kan känna att jag tror att Anja Persson hade gjort mer nytta om hon hade berättat att det här är inte bara min vän, som alla journalister visste naturligtvis, men där man låtsas. För då gör man ju det konstigare. Då laddar man ju det på något sätt, kan jag känna. Ja. Än om man hade klivit fram som det är världens naturligaste sak. Jag ska spela mot min sambo imorgon som spelar i motståndarlaget. Då hade man ju gjort det mindre dramatiskt än att jag vet det, ni vet det, en hel del vet det, men man låtsas inte om. Men alltså, då ska jag ska backa tillbaka bandet lite grann. För nu är det ju så. Victoria Svensson och gifte sig. Ja, två barn eller något sånt där. Ja, det är ingen konstighet med det. Och nu drar jag tillbaka till 80-talet. Jag fick ju ofta den här frågan. Ska jag inte komma ut? Jag fattar aldrig var man ska komma ut någonstans. Man var ju någon garderob eller vad det var för någonting. Det var Gardell han kom bara ut då. Och jag sa så här, nej, det var så få gånger som det var en journalist som ställde frågor till en damfotbollsspelare som jag. Då vill inte jag prata något annat än fotboll. Och jag fick den frågan, ska inte du som är vältalig? Nej, det har jag inte tid med, det är privat. Skit i det. Ja, men du kan göra som är gott för annat. Det får andra göra. Jag är ju gott för fotboller. Och så har jag sett hela tiden. Nu har ju andra klivit fram och de har gift sig och gjort det ena med tredje. Så nu är det avdramatiserat. Men det hände inte över natt utan det har tagit en tid naturligtvis. Så än idag, förutom nu när jag pratar om det, så vill jag ju... Alltså jag försöker... Den frågan glider jag lite förbi, för jag vill prata
fotboll så mycket det bara är möjligt. Eftersom men jag är förbundskapten. Ni känner ju också till att man ibland värvar spelare och så följer liksom en flicka med in i truppen eller alltså en partner med in i truppen. Alltså, det påverkar ju ändå sportsligt. Jag vet inte vad jag ska göra åt det. Däremot så som förbundskapten så är jag... Men som förbundskapten så tittar jag på det här. De här plockar vi ut av bla bla sådär va. Men ja... Vad är det vi ska prata om? Jag kan tycka att man egentligen, det hade varit bättre om ännu fler klev fram, att man avdramatiserade. För att det blir så lätt att säga att det är någonting som är privat. Men särskilt när det då finns sportsliga effekter. Jag talar mer om sportsliga effekter, att man faktiskt möter varandra. Eller att det är någon domare som är tillsammans med någon spelare under ett EM. Eller, alltså, som jag ju känner till, men som jag inte står och berättar om i TV. Men ja, för mig kan det kännas lite konstigt att alla inte vet det. Ja, men jag har ju inte gjort med någon nu. Nej, så jag vet inte. Det är en del syn på det hela som jag var intresserad av. Ja. Men de får väl säga vad de vill och uttrycka sig så. Men det, när det gäller mitt eget privatliv så har jag låtit det vara privat. Jag försöker vara personlig, men att vara jag vill gärna se till att jag är privat också. Då. Var det någon fråga ni saknade? Du har ställt så mycket frågor så jag vet inte. Hur gick det i Superettan igår? Okay. 5-0. Klacksparken. Googlar ni er själva? Nej. Läser ni om er själva på Flashback? Nej. Podden med Pia Sundhage blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det betyder inte att den blev dålig, utan snarare att den blev annorlunda och att schemat blev lite omkastat. Därför kommer faktarutan först här med lite korta kvällstidningsfrågor till både Pia Sundhage och Lilly Persson. Familj? Nej. Ja. Titel? Ja, förbundskapten. Jag har så lång titel. Det är två. ASS, förbundskapten, spelutbildningsansvarig, flickor. Utbildning? GIH, UEFA Pro Level i fotboll. Jag är från Farsta, va? DK-linjen. Och sen har jag advance i mitt yrke. DK, som jag är så gammal så vet jag att det är distribution på det. Två år. Ja, såklart. Men jag tror inte den finns längre. Ett år praktik också. Nej, okej. Okay. Så det var bara ett år teori. Ja. Lön? Ja, mycket. Lite. Okej. Okay. Där funkar klassamhället. Då är det okej för Pia Sundhage. Där delar vi inte. Fick du en poäng? Ja. Rösta. Rött. Eller feminist. FI kanske. Har varit rött, senast blått. Nu vet jag inte. Nej, vi gör det bättre. Motto? I became what I was practicing, Bob Dylan. Ha så roligt som möjligt. När grät du senast? Det var en film jag såg. Det var någon hund som dog. Hammarbys tifo igår. När var du senast full? Och det var länge sedan. Det är alltså full. Ja, vad innebär full? Ja, det är en definition. Ja, det är ingen definition av full då. Ja, det är efter, ja, det är efter OS-final. Nej, det är inte alls det. En gång under EM 2013. Under EM? Ja. Alltså, under pågång turné? Ja. Var det innan semifinal? Tidigare än så. Åh, herregud. Ja, vi hade vunnit med Finland 5-0. Okej. Okay. Då undrade du dig det? Ja, det var en sån händelse. Okej. Okay. Spelarna också? Nej. Okej. Okay.
Nej, det måste ju ha varit någon gång efter EM. När jag sitter och funderar. Inte efter Hammarbys 5-0? Nej. Nej. 19 spänns storstark. Ja. Nej, jag kommer. Men då säger jag hösten 2013. Någon gång måste jag vara roligt under hösten. Men jag kan inte komma på. Mm. Om man kollar brottsregister, vad hittar man då? Då har jag kört för fort på 70-väg för 100 år sedan. Jag körde fort där borta också, 50-väg i Stockholm för 15 år sedan. Ja. Två gånger. Fast där, vad hittar man där? Oj. Fortkörning och inte stannat för stopplikt. Då är jag nöjd. Ja, vi är med. Tackar för detta. Tack. Tack själv.